där sitter en liten. Men det ser ut som vilken pinne som helst. Jag trodde inte det var något först. Hej, jag heter Hanna Eriksson och jag har utbildat mig på Göteborgs universitet som biolog och jobbar idag som regionalt barn- och ungdomsansvarig på Sportfiskarna i Jönköping. Biologi har alltid varit mitt favoritämne och det här med natur och djur. Men sen var jag väldigt osäker på vad jag ville göra. Och då kändes biologi som ett brett och bra ämne att börja med. För att senare kanske kunna inrikta mig eller kunna ha en större valmöjlighet när jag söker jobb. Idag jobbar jag som regionalt barn- och ungdomsansvarig på Sportfiskarna. Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Där jag jobbar med att ta med barn och unga ut i naturen för att få testa på friluftsliv, fiske och få vara med och hjälpa oss när vi gör olika restaureringsåtgärder för fiskar i olika vattendrag. Jo då, här finns det mycket. Jag tycker de här är så roliga. Här är ett litet rör. Jag tror det är en liten nattslända som lever här i. Ja, ah, det stack han ut huvudet med. Jag valde Göteborgs universitet för att jag tycker om Göteborg som en stad. Och jag hade hört väldigt gott om programmen där på Göteborgs universitet. Det var någon magkänsla jag hade att ah, men det här blir nog bra och det blev det ju verkligen. Mina år på universitetet har hjälpt mig otroligt mycket i det jag jobbar med idag. Det är därför jag tycker det här med skolbäcken som vi är ute och kollar på idag är så otroligt roligt. För här får jag verkligen använda mina kunskaper kring vattnets ekologi, fiskens biologi och så vidare. Så att jag har stor användning i allt jag gör. Jag heter Hanna Eriksson och om du är nyfiken på det jag gör så gå in på Göteborgs universitet och kolla in biologiprogrammet.